Det är jobbigt att sitta. Jäklar! Om ni fortsätter bli större vågen. Åh, oh, jäklar! Just om vi har något problem. Då är vi framme, Stenungsund, som ligger norr om Göteborg. Och yes. Nu, alla har ju frågat, när kommer den här? Vi ska ut på havet. Nu är det dags. Vi har med oss Mikael från Sjöräddningssällskapet. Jajamän. Det gör det. Vi tackar dig för att vi får göra det här. Ja. Du, det var så lite så. Det är bara roligt. Det var den här stjärnan som hörde av sig till oss och sa, jag kommer hjälpa er att se till att ni får göra den här idiotiska videon. Så ja. nu får vi det. På ett säkert sätt. Ja, precis. Yes. Det är väldigt viktigt. Vi var tydliga i vår förra video så att man kan inte bara kasta sig ut på sjön och göra det här. Nej. Utan säkerhet. Så att vi kommer få utrustning, vi kommer få allt som vi behöver helt enkelt för att göra den här resan så säkert som möjligt. Tror till och med att ni kommer få det ganska varmt och gott. Fan vad nice. Alltså... Så vi lurar med oss Didde, vi känner igen honom. Livbåten har vi fått med oss. Ja, här är den, den är en stor och, pjäs. Jag vill även på en gång säga tacka Hertz i Stockholm för att ni bistod med en fin bil här så vi fick med oss den här för den är helt... Exakt. Jättestor. Vi ska upp och hälsa på sällskapet där uppe. Som ni vet så är den här livbåten 20 år gammal så vi får se om den ens funkar. De ska tumma upp videon så att de får se en del två i vår när vi får vara med på en riktig och en riktig övning. Ja. Exakt. Yes. Men då kanske helikoptrar och grejer med. Det kan vara så. Det kan vara helikoptrar. Alltså hur häftigt skulle inte det vara? Tjenare. Jävlar vilket gäng. Tjenare. Ja. Där har vi dem. De som ska göra att vi inte... Kommer du skönad, eller? Ja, exakt. Eller försätta dig skönad. Jag började redan ångra att jag bad om att de skulle höra av sig. Och nu har de ju hört av sig, så nu sitter jag i skiten. Ja. Oj, nu kommer den. Vi har ju plats för flera, så att om du ångrar dig... Nej, alltså jag tänkte att jag har den stora båten. Nej, det är varmt och skönt. Ja. Om ni ångrar er så har ni en chans. Ingen vill följa med, det är bara jag, det är inte dumma nog. Jag lovar, kolla på det här klippet nu när vi står så här och garvar. Om några timmar kommer vi klippa till det vi sitter och gråter i mörkret där ute. Fattar ni, vi kommer ha typ 10-12 timmar av kolsvart mörker. Det är bara du och jag. Jag säger det, du och jag är glada nu. Men... Ja, för fan, vi kommer gråta där ute sen, tror jag. Skulle ni vara på här? Ja, just det. Ni får gärna dra mig ut i den här. Här har vi Bullen, som är 5 månader, taggad och ska bli sjöräddningshund. Hallå ja! Och här har vi då åksjuketabletter. Yes. Man vet inte, det kommer guppa där ute. Det kommer guppa. En timme före avresa, det är perfekt. Hur mycket var det att hämta dräkterna till grabbarna? Är det bara 24 timmars? Det är 6 timmars dräkter, säger jag. Ja. Så att, och tanken med dessa är ju att du ska kunna hålla dig i vattnet i nollgradigt vatten i 6 timmar. Ja, det är helt sjukt. Alltså det är som neopren. Och man ser ut som en teletubby. Det är väldigt mycket en teletubby. Ja, det är det va. Det ska bli oerhört underhållande att se någon. Åh, ja. Det är varma saker där. Ja. Ni kommer bli så snygga de där dräkterna. Ja, frysa kommer ni inte göra. Det Nej. Kan jag försäkra. Det är väl skönt. Det där har du... Åksjuketabletterna, ta en sån på en gång. En timme innan avresan. För säkerhets skull. Det är dags att ta den. Ja, Ami. Det är lavemang egentligen, han vet inte. Vi egentligen inte tänkt använda dem här från början. Vi hade tänkt att de egentligen skulle komma och lämna dem till oss senare för de här är jättevarma. Men nu såg vi att vår båt potentiellt läcker vatten redan nu. Ja. Ja, vi tar det sen. Alltså jag älskar att det ändå byggs upp lite god stämning med lite garv nu för att behåll den känslan. Och här kommer ju då utmaningen, för här måste du på luvan först. Luvan först, okej. Okay. Du börjar frysa huvudet, då stoppar du in huvudet i den här. Varför sa jag att jag skulle göra den här videon? Varför bad jag han att höra av sig? Ja, det är jättekonstigt. Tack. Nu står jag här och fastnar med fingret och allting. Jag har varit på händelsen här. Du kan nog vara den första som kommer att göra det då. Ja. Det är ändå rätt imponerande att klara av med en 60-årsdräkt på, som man ska säga. Ja. Ja, det var så här, det är imponerande. Att du till och med klarar av plan. Det här, en sån när vi kommer i vatten, då måste vi sätta ihop oss så att vi inte flyter på varandra. Mm.
Vi ska förmodligen inte göra det, hoppas jag. Ja, nu är det dags. Nu, nu är det liksom ingen skämt längre. Sinets leendet redan börjar försvinna. Ja. Jag är kittad, jag slipper frysa. Alltså, hur snygg. Ja, men kolla, har du sett, har du filmat våran feta båt? Som... Alltså, nu ska vi åka ut med den här till flotten. Ja. Och så hoppas vi att inte flotten är full med vatten. För då har vi någonting att göra nästan av dygnet. Lite och det är det enda vi kommer göra i sådana fall. Oh, ja. Ja. Thomas, känns det? Ja, alltså... Jag är inte lika övertygad längre om att det var en bra idé. En bra idé har det nog aldrig varit. Nej, jag tror inte det faktiskt. Men däremot så gör vi det här. Det här är så här personlig utveckling. Jag är jätterädd för öppet hav, djupt vatten och var själv ute i nödflotten. Så att det är ju check, check, check. Så att, och det hade bara otur och kände mig och fick följa med. Mm. Kanonkul. Ja, tack så mycket. Kolla hur coola allting är här. Alltså ser ni, här har vi liksom chauffören. Alltså det är så mycket saker. De har ju tänkt efter. Man ser att den här båten liksom till för att elakt väder. Man kan hålla i sig överallt. Jag når till och med taket. Du till och med. Perfekt. Än så länge det är kul. Fortfarande har vi leende på läpparna. Vi ser om 24 timmar. Ja. Bara titta här nu, de här vågorna. Ja. Då har vi inte ens kommit riktigt ut dit där vi ska vara. Det hade varit kul om det blir lite storm och vågorna som flyger över båten. Men det kanske jag ser nu. Ja, det är... Sen de pratar till mig och bara, det är inte alls kul. Ja, det kommer bli någonting där. Det är ändå typ 14 grader ute. Ja, 14 grader blir det. Så det är ganska okej ute. I, och så är det 12 grader i vattnet. Nu är det väldigt nära här. Ja, nu är det ju... Ja. Ja. Alltså om vi inte ses någon mer så tack allihopa som har tittat, både för mig och Didde. Så vill vi tacka för all support genom åren. Det var väl lite oroliga för det, som ni ser så taket var helt nedbuktat. Och det betyder, ja, som du så fint sa, då kommer jag stjärnklart. Vi vill gärna ha lite vindskydd, känner jag. Ja, exakt. Det kommer förmodligen blåsa lite mer och det är redan så här vita gäss som går här. Och nu kommer ni säkert att det här är inte mitt ute på havet. Jo, alltså runt hörnet här är mitt ute på havet. Och där ligger en jättestor farled, så vi kan inte ligga där av säkerhetsskäl. Men nu är det sjöräddningen som bestämmer och vi lyssnar. Så klagar ni... Så får ni fan med sjöräddningen att göra. Ja, då kommer ni få dem här på er. Då kommer bullen och dyker på er. Ja, han ligger och vilar där. Ja, där är han. Nu lämnar vi säkerheten här på det stora fartyget. Gå på det lilla här nu, så ni sitter, det sitter redan och håller på att göra ordning. Och så har vi hemmet som ligger där ute. Yes. Det här är ju blixtljus, de har inte dragit på nu. Jag tänker, använd en mot gången så det blir mörkt. Ja. Försök att få fast den någonstans utanpå, ganska högt. Det är så jävla bra, för jag har ju precis blivit frisk från min förkylning. Ja. Och vi jobbar på den här natten här. Ja, men det är jävligt snygga outfits här på sjöräddning, måste säga. Både era och herrarna här. Utifrån allt. Ja. Det är VHF. Ja. Har du bekant med den? Där du trycker in den, håller inne en stund och så pratar du. Ja. Så skulle det gå och hända någonting så ropar du på Wallenstam, heter den. Wallenstam. Så slår du knappen. Ja. Jag vet redan vad vi kommer göra de här 24 timmarna. Släpper vi nästa gång nu? Ja, ja, här. Ja. Kom igen. Kom. Ja. Vi pratar. Nej, eller hur? Ska jag dricka kaffe? Ja, visst. Ja, nu har grabbarna blivit lämnade här. Det kommer bli spännande. Det kommer bli spännande, ja. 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 Så att just nu är det bara det här som... jag hoppas verkligen att den inte läcker hela tiden. Så att nej. Jag har en chans att fullfölja videon. Yes. Det läcker i den här takten. Då... Det där har ni ju den andra räddningsbåten som åker iväg. Yes. Den ser man ju ganska tydligt. Jajamän. Och där uppe tror jag nog att vi... Att grabbarna är. Det blinkar där. Liksom till med grönt. Där uppe är boysen. Där har vi boysen. Ja, vem fan ska jag ösa då? Du börjar. Jag öser. Vi måste göra någon form av film här. Så då är det. Kör sådär. Nu är vi har ju ett stort problem. Som vi vet så var ju inte den här helt ny. Det är ganska mycket vatten. Så där har vi ett problem. Vi har även råkat bli av med våra nödpåse som vi skulle ha med. Som det är nödblås, nödpipa. Alltså alla former av säkerhet är borta. Vi är ju köra. Alltså, det är inte en jättebra början. Nej, det är det inte. Vi kanske har varit här ombord i 30 minuter nu eller någonting. Mm.
Och just nu så går all form av tid till att försöka få bort vattnet här. Man känner ju faktiskt redan nu att det här guppandet börjar ju bli lite... Vet du vad det värsta är i den där påsen vi tappar? Där finns ju en sån här grej där man kan laga båten om den går sönder. Exakt. Den har vi också blivit av med. Vi har lite problem att lösa här för att vi ska klara av det här dygnet kan vi ju helt ärligt säga. Vi har att göra. Ja, vi har att göra. Men vi ska vara ärliga, det hade kunnat varit så här. Hade vi varit på havet på riktigt och kommit in sån här, då kanske den hade varit i det här skiskicket. Exakt. Vi har en grej här för så att skepp kan se oss så att vi inte blir påkörda helt enkelt. Exakt. Så att vi biter ihop. Vi har bara 23 timmar kvar. Ja, jag tänkte precis säga. Första timmen var inte jättehärlig. En mås. Varför vi tog den stora ska jag berätta. När vi gjorde den första videon. Det var för att vi tänkte att vi sparar den stora till det stora projektet. Nu med facit i hand skulle vi haft den lilla. För den lilla läckte ytterst lite. Ja. Som är typ ingenting. Ja, det var så. Den här läcker... Massa. Väldigt mycket. Precis när vi slutade filma alldeles nyss så spräcktes vårt öskar för att den är helt enkelt 20 år gammal. Hade det varit en riktig nöd så hade vi inte offrat vatten. Inte när det är bara saltvatten runt omkring oss som vi faktiskt gör nu. Det här kommer inte vara en kamp mot vågorna, känns det som just nu, utan det här kommer vara en kamp mot vattnet. Titta vad det här ligger på. Min hand står rakt. Jag sätter ner den. Nu när det är en botten. Då är det liksom över halva min hand, så att det är en och en halv decimeter djupt vatten. Nu får vi ut en och en halv liter åt gången, det här är definitivt en uppgradering. Ja, vi är på väg för att lämna över en extra radio till grabbarna här. Och som det ser ut nu håller de fortfarande på och öster vatten här. Vi ska stämma av läget lite. Jag ska visa er, det här ser helt sinnessjukt ut. Det enda vi har tid att göra är att skopa vatten. Är det så? Oh my god. Vi har goda nyheter. Killarna har lyckats hitta den här flytande. Så vi har ett räddningskit kanske här på gång. Det här är helt sjukt. De har alltså åkt omkring och letat i vattnet. Och hittat den här. Så vi har potentiellt chansen att laga båten här nu. Tack så mycket. Där tror jag räddningen kan vara. Nu har vi en hel del att göra här. Ja, det är fortfarande helt sjukt att grabbarna hittar den. Det är coolt, det hittar i vårt överlevnadskit här som skulle vara på båten. Så det är väldigt mycket vatten här i. Vi kan nästan fiska i båten. Absolut. Så det är alltså fiskedrag. Fiskedrag och flöte och... Krok och mask. Krok och en jigg och allting så att man verkligen ska kunna fiska för mat. Vi är mer i sjönöd än vad vi hade kunnat bett om. Ja. Det har börjat blåsa mer, det har börjat gunga mycket mer. Det är liksom en lagningssats. Så vi ska försöka lägga en limremsa i kanten där, för det är där vi har identifierat att vi tror att det läcker mest. Jag tänker bara försöka sätta på lagningen och hoppas på att det blir lite bättre. Och vad jag lyckas tyda mig till, man ser ganska dåligt här. Ja. Så att man ska först lägga på det här limmet, låta det torka lite. Och sen ska man alltså bara smacka på det här. Ja. Och då hoppas jag att det håller. Kan det inte bli sämre på det här nu? Det är inte gummi. Ja, det är gummi. Det går inte det här. Våran chans som vi hade precis att laga båten verkar vara nu mindre möjlig. För att nu har vi inget... Det där är alltså det som är av limmet. Därför, även en annan läxa som vi kan lära oss. Se till att båten inte är 20 år gammal. Som man... Så att den är godkänd och ny liksom. Ska vi se om den här pumpen går att göra till en länspump så vi kan pumpa ut. Jag blir banne med gråtfärdig, det är det. Alltså vi har en länspump. Det är helt sjukt. Alltså det här är fortfarande lite imponerad. Sjöräddningen, snälla. Ser ni videon, eller det kanske ni förhoppningsvis gör. Då kan ni inte bara säga att ni är lite stolta över att vi byggt en länspump. Ja! Vi har börjat komma på om vi ligger i mitten på båten, sitter exakt i mitten, så verkar det läcka lite mindre. Men som du ser nu, det gungar på ganska bra, för att det liksom det går vita gäss, ser man så? Ja. Ser man så? Ja. Jag vet knappt vad jag säger längre. Det är jobbigt att sitta, jäklar! Om ni fortsätter bli större vågen, jäklar! Alltså, kolla vad då det här jävla. Han är fan vad som kissar, han älskar när det är jobbigt i livet.
Overnight. Jag orkar inte skriva själv. Så här mycket vatten i båten nu. Så att nu är det handdjup. Hela våra fötter är dränkta. Så att vi har börjat prata om att vi kanske måste försöka börja bygga om den här. Försöka bygga någon sorts hängmatta eller någonting av hela den här. Helt enkelt kunna ha en chans att klara den här utmaningen. Ja. Oh. Vi måste helt enkelt börja vara lite ingenjörer för att ha en chans. Vi har massvis med snöre som vi ska försöka fästa runt och bygga som ett litet lager över vattnet. Det är i alla fall tanken. Vi har ju en jäkla massa timmar kvar på oss att utforska om det här går. Den här duken som är jättestort öskar. Så vi doppar ner det så här under vattnet. Och så får vi med så här mycket vatten och per gång. Och så tippar vi bara över det. Så att just nu så går typ all energi åt att försöka komma på sätt att rädda oss att inte ge upp. All right, Didde. Ja. Det börjar dra upp till storm här utanför. Ja. Vi har tvungen att täcka för här. Som du ser nu, för att försöka komma upp från vattnet. För det är vatten fortfarande som är problemet. Så håller vi på att bygga det som en liten hängmatta. Vi kan komma upp ifrån vattnet. Exakt. För vi kan inte vinna vattenstriden, så är det bara. Och det vi har gjort är att ta drivankaret som ligger här. Exakt. Och ta tampen från drivankaret och försöka lyfta upp oss själva från vattenytan. Ja. Det blåser så fruktansvärt. Vågorna blir större och större. Båten tar in mer och mer vatten. Så det enda sättet vi för oss att liksom kunna överleva det här. Det är helt enkelt att lyckas göra det här klart. Så jag vet inte ens om ni hör vad vi säger. Det är kaos. Det ser så är det liksom konstruktionen av spiderweben. Som gör att vi kommer komma upp så här högt från vattenytan. För nu sitter jag liksom, det är säkert 2,5 decimeter vatten just där jag sitter här nu. Så vi måste lösa det här innan vatten kommer. Annars sitter vi med skägget vid brevlådan. Men vi har ju en walkie-talkie här så vi kan anmäla om du har en katastrofsituation. Så vi hörde av oss till sjöräddningen nyligen och sa att vi tar in väldigt mycket vatten. Kan ni komma och göra en bedömning i vilket skick vi är i? Så att nu tittar de förbi här lite snabbis. Ja, det går bra. Eller ja, vi har lite vatten. Ja, är det sant? Ja, lite grann. Enligt sjöräddningen så är vi fortfarande inom säkert territoriet. Vi fick faktiskt lite leverans på mat här. Eftersom det är så mycket vatten i påsarna som ligger i våran, de här där vi har all våran mat. De är gjorda av papper, så om vi öppnar dem. Ni hör vad snuvig jag är, så jag kommer bli sjuk igen. Jag som var precis blivit frisk kommer bli sjuk direkt igen. Ja. Så att de här är iskalla, så det är frysmat egentligen. Men det var gott. Ja, det var jävligt gott. Det har nog aldrig varit så här gott med fryst pasta, eller kall pasta. Ja, som Didde sa innan vi satte på kameran. Vi har typ jobbat i de senaste 2-3 timmarna nu. Konstant med att försöka komma på ett projekt för att försöka få det här att inte bli en fail. Jag lovar allt jag har i mitt liv. Precis nyss såg vi en säl som tittade upp här. Alltså visst var det en säl? Ja, det var en säl. Vi satt och snackade och det är det jag säger. En säl? Jag bara nej, så vände jag mig om så ser jag att huvudet sticker upp precis som typ en dykare. Vi fick en kräktsoplad också. Så vi satt ner på den här kräktsopladen. När sälen tittade upp. Där, nu ser ni. Där var den igen. Nej. Just om vi hade problem. Jag har grova problem nu, Didde. Hela taket. Didde. Det var inte meningen att vi skulle klara det här. Allt går åt helvete. Jag lutade dig, alltså jättelätt. Och så började det så här knaka. Akta så att den där sprängs i ansiktet på dig. Nej. Akta, tänk om den... Ni fick se sälen på bekostnad av att jag pajade taket. Inte så bra investering, men ja. Det går ändå ingen vidare om man ska vara ärlig.
Alltså allt har ju gått fel som kan gå fel. Snart. Nej, du spårar ur. Alltså... Hade det inte varit för den hela bubblan så hade vi faktiskt haft en chans att bygga upp på höjden. Men nu har liksom höjden sjunkit. Så det där var lite som... Störde hela stämningen faktiskt lite grann. Var det Malin? Ja. Hallå, hallå! Hur går det? Båten har börjat havererat. Va? Den här mittenbalken i taket. Den är obefintlig. Så att vi är ju ett sjunkande skepp just nu. Det är ju inte så att det blir mindre vatten. Ja, så det här kommer bli ett helvete på riktigt. Om vi ska klara den här utmaningen. Alltså det här är på riktigt det sjukaste jag någonsin gjort igenom. Jag vet inte hur många timmar vi har varit här ute nu. Kanske 6 eller någonting. 6-7 timmar. Det går inte alls som vi har tänkt oss. Som ni ser, vi har flyttat ut ur båten. Vi ligger uppe på växlar nu. Det är liksom det enda sättet vi kan komma ifrån kylan. För att det kylan är just nu vattnet som vi ligger i som läcker in. Plus den här grejen som sprängdes gjorde att vinden inte längre... vi kommer undra vinden. Ja, vi har beslutat oss för. Vi kom bra radiade in alldeles nyss till sjöräddningen. Vi förklarar för dem att... läget är inte så stabilt längre. Men vi tänkte att vi håller ut i 2 timmar till för att se om vinden lägger sig lite grann. Som ni ser nu så har jag dragit upp hela min mask här. Så ska vi se om vi kan faktiskt lyckas ta en tupplur. Right, om man tror att det inte kan bli sämre, då blir det sämre. Ballongen sprängdes precis. Ni såg ju alldeles att det var en bubbla här. Vi råkar röra oss lite på oss. Boom! Så nu har den viket med sig. Så nu vet vi inte exakt vad det kommer få för konsekvenser för resten av flottan. Jag vill göra den här videon. Jag vill lyckas med den här videon. Men idag känns det som att jag har allting emot oss. Så nu är frågan, vill ni att vi gör om och gör rätt om vi misslyckas med den här idag? Då lovar jag att då skaffar vi en riktig flotta som vi vet funkar. Det är någon jävla 22 år gammal flotta. En ny flotta. Om vi hade varit i en akut situation, alltså på riktigt, då hade vi inte ens haft de här dräkterna på oss. Nej. Fattar du kalla vi hade varit då? Bara alltid var vi... Nej, alltså det hade varit... Alltså vi hade inte klarat oss här länge. Alltså vi väntar på en sista check från sjöräddningen för att... Nu börjar det bli mörkare. Vi har säkert kanske bara en halvtimme, en timme kvar till det är becksvart här. Då kommer det vara svårare att hitta oss. Det kommer vara svårare, allt kommer vara svårare. Jag tror vi ska bara försöka hålla oss så torra och varma som möjligt. Tills sjöräddningen kommer. Och de har helt enkelt bedömat vår situation. För att just nu så är det inte riktigt längre en bra situation. Jag tror vi sov kanske 30 minuter eller någonting. Nu litar vi på turen. Vad vi ska göra? Borda i fart. Yes, vi ska få över Ari till den lilla båten. Den där, i fart. Så jag fick åka den där båten idag. Vet ni hur roligt det var? Det var en riktig fest. Alltså, spana in det här nu då. Nu är jag på det här. Alltså, jävla nice! Woho! Ja, sen det gick ju skitbra. Hur jävla coolt som helst. Nu ska vi alltså åka ut och titta till grabbarna för att se hur de mår. Vi har haft lite telefonkontakt och det ser väl lite sådär ut just nu. Livflotten tar in sjukt mycket vatten så att vi får se vad de säger om vi ska fortsätta natten här eller hur det blir. Det får boysen avgöra. Som ni ser, det går sådär för boysen här. Haft lite kontakt via telefonen med grabbarna, lite videosamtal och sista tiden nu tar in mer och mer vatten just för att den har ju över 20 år på nacken liksom. Så att det har liksom slutat med att grabbarna har liksom lagt sig ner uppe på taket på livbåten. Så nu har, och det kommer fortfarande in vatten så det är liksom som en pool där inne. Så att vi får se om de vill fortsätta eller inte, men jag är tveksam till det. Haha! Hallå ja! Har boysen klivit ombord?
taket spräcktes, då började liksom alla idéer haverera. Liksom, det spelade ingen roll vad vi gjorde längre, så då var det bara så här, okej, vi skiter i det här nu. Vi lägger oss uppe på kanapin istället. Hade det varit en nödsituation, då hade vi ju inte tvekat på att vänt på den och legat på botten. Men i det här fallet, nu när det inte är en nödsituation och vi har massvis med skräp på ombord, så vill vi liksom inte få det att komma ut i vattnet. Nej. Så att då blev det inte så. Men det är ändå jäkligt häftigt ändå. Man fick ändå lära sig om det hade varit på riktigt. Alltså, ja, vad gärna börjar jobba med så här påhittigheter. Hur ska vi jobba för att kunna lösa det här? Ja, jag är besviken över att båten läckte. Jag var mer orolig över projektet innan vi kom ut liksom i huvud taget, innan vi ens hade lagt i båten. Men när läckaget blev ett faktum att det är det som kommer förstöra projektet, då blev jag mest besviken över, för att jag insåg att det var inte alls så läskigt och så som jag trodde, utan har du bra, först och främst säkerhet runt dig så du vet. De här dräkterna, det var ju verkligen tur att vi valde att sätta på oss dem det första vi gjorde. Hade vi åkt ut i de här halvdräkterna, då hade vi blivit nedkylda på sekunden. Ja, det hade. Man är lite besviken, det är man. Ja, men du får ett nytt försök till våren. Den här gången ska vi se till att båten inte är 22 år gammal. Den var faktiskt äldre än jag trodde. Jag trodde inte ens att den var så gammal. Ja. Och förut så la vi inte ens upp våra fails. Om vi gjorde en video så här långt in i videon och vi failade, då la vi inte ens upp det på YouTube. Men jag och Micke har ju snackat upp oss lite, så att imorgon så fortsätter vi övningarna. Så imorgon så ska vi få testa en massa livräddningsövningar. Bland annat hoppa från lite höga höjder. Nice. Med dräkt. Fy fan, det är jättekallt i vatten. Ja, skitsamma. Ja. 2, 1. Jag måste ju hoppa i. Ja, kör nu. Och kaffe. Jag skulle typ kunna sova så här. Hamna inte på magen. Det är det sjukaste. Jag trodde du tog tag i mina ben. Gött. Vi är gladare än vad vi valde nyss. Ja, men det kan jag nog. Det var efter doppet. Men jag är fortfarande helt chockad över att man är snustorr. Den håller värmen. Jag vill ha. Vill du ha en sån? En sån här ska jag köpa. Alltså okej, det gick inte som förväntat. Men ändå, det var ändå väldigt nice att få med om. Det var lärorikt. Ja, det var det. Men jag gillar att ha misslyckats med saker. Men nästa gång. Då sover vi. Ja, då sover vi. Ja, men det är ingen snack om saken. Vi ska bara planera lite mer, fixa en båt som är hel. Nästa gång får vi en som inte läcker. Då 48 av er. 48. Jag är i alla fall sjukt stolt över grabbarna och jag tycker verkligen att ni ska ge dem en fet tumme upp för hur länge de var ute och badade i vattnet. De pratar inte om oss, alltså, de pratar om sjöräddning. Ja, men exakt. Så att 1000 tummar, då kör de 48 timmar sen i vår. Så att jag hoppas verkligen att du prenumererar på kanalen, tummar upp. Om de kan ställa upp det. Annars blir det 24 i alla fall. Men 24 timmar, det är 100. Ja, så glöm inte att